Under förra året så gick 3800 elever ungefär på studiemotiverande folkhögskolekurs. Här står jag med Johan och Kristoffer som precis har påbörjat sin kurs på Sundbybergs folkhögskola. Jag tänkte fråga, hur gick det till när du började här? Jag var hos socialen, pratade med dem om att få hjälp, så här, söka jobb och så. Och sen så fick jag veta att Arbetsförmedlingen har kontakt med den här skolan om just den här kursen. Så ja, jag sökte, tjatade lite. Ja, jag gick arbetslös i ett tag och kom då till Arbetsförmedlingen och då berättade de om den här satsningen då, folkhögskolesatsningen. Och ja, tyckte det lät bra. Och ja, jag tog chansen direkt. Så. Nu har ni ju gått här i ungefär 2 veckor. Vilka är era intryck av kursen så här långt? Ja, de är, alltså lärarna är ju väldigt avslappnade men ändå hjälpsamma. Och ja. Jag kan säga att de har tagit emot oss med ja, öppna armar och varit vänliga. Hur ser ni på er framtid? Vad kommer ni göra efter det att ni slutar här? Förhoppningsvis kommer jag söka till någon mer naturinriktad folkhögskola, högskola eller någonting. Och efter det någonting inom naturen, jobb eller någonting. Ja, jag kommer ju antagligen söka in på, alltså plugga vidare design då. Så inom original och tryck och sånt där.